Stress, tålighet, test, användning. Och som vanligt så kommer strandskolorna bli utsatt för det. Det var olika... Nu har jag lite svårt för jag ska vara på två ställen samtidigt, men det ingår i stress. Ja! Och som vanligt så fixar vi det här ändå. Det var olika kategorier som vi har blivit testat. Det första, nej, backa, miljö. Det är mest niorna som har fått stå ut med det här. Och de har fått prestera fast det fanns ingen luft. Och har du din syreflaska med dig idag? Ja, så vi har inskaffat oss syreflaskor till nästa termin. Problemet har också varit med ljudnivå. Så låter i bil väldigt många gånger. Och ändå har nästan alla elever har fått betyg i bil. Det är obegripligt. Sen har vi haft lite elavbrott hit och dit. Med mer än 4 timmar. Sen vi har fått omorganisera och så kunde det se ut. Hallå lärare, nu är det faktiskt så att vi måste utrymma, de ska bygga om omedelbart. Så från och med imorgon så är det undervisning utomhus. Ja, det är mest hemkunskap som har fått göra det här. Sen är det väldigt många byten. Åh lärare, nu är det så här. Det är bara att packa ner under helgen. Nästa vecka så är ni nya salar. Och vi ska ha nya e-postadresser. Rejäla e-postadresser. Typ den här. Det är bara att fixa snabbt, för eleverna måste ha sin undervisning, så det är bara att jobba på. Ja, charlotta.lotta.nessen.l8.musikfrollan.oboe.trebarnsbor.tist.tillägg.snabel.art.strandskolan.tyrelse.fast.egentligen.jag.är.i.älta. I Nacka och gillar choklad med viss grädde. Punkt i Stockholms län. Punkt Svealand. Punkt SE. Nya adress för Charlotta. Oplanerade brandövningar har vi också haft. Det är våran nyförvärvat lärare i nian som har lyckats med det. Klass 2. Det bästa som hänt i strandskolan. Alltså. Katastrof har jag hört att det slöts här. Hjälp. Kan man få den här klockan? Hjälp. Hjälp. Och maten har inte kommit fram. Hjälp. Har du någon mat som kommer här? Nej. Då får du man klockan in. Det är okej. Okay. Åh herregud, det finns inga lärare som kan komma hem. Har du någonstans att sova i natt? Då får du gå hem, sova och strunt in. Har du någonstans att sova i natt? Ja, men det är kul. Då får du sova och strunt in. Har ni någonstans att sova i natt? Då kan du gå hem. Och då kan ni följa med. Lite prinsessa i morgon. Bra. Inga problem, vi fixar allt. Matbrist var flera gånger, men som tur så hade många matlådor. Och sen relationer. Där har Magnus varit kärnan och fått förhandla omöjliga avtal med byggföretag som inte vill ta hänsyn till någonting. Och lyckas ganska bra, för att det blev ändå ganska bra. Men det är mycket tack vare er.
presentera den bästa utrustade elever 2013 Strandskolan. Den har gasmask ifall det blir mer bra. Den har en ficklampa ifall det inte blir el. Förstås måste alla ha. Vad är det som är skydda? Det blir snökaos ju. Skydda för att kunna komma hem. Och vad har du på ryggen? Har du extra kläder? Har du extra mat? Ja! En sån elev vill vi se. 250 såna januari 2013. Tack för oss. Nej, det är en semavacka.